Sitter vi här med Micke och Fredrik efter torsdagsträningen. 2 dagar till match. Senast det var match så var det med guldmedalj runt halsen. Nu är det nytt år. Ingen segrar är korad. Hur känns det med match igen, Fredrik? Det är skoj, såklart. Det är lite lång period utan match där efter. Vad säger jag, slutar vi? Vi hade ju inga matcher i november heller. Så. Jag har längtat. Det är när du börjar igen. Det är jätteroligt. Micke, hur känns det med matchen? Ja, det känns jättespännande. Vi har tränat 4 veckor här, så att det är lagom att sätta igång med matchen. Ja. Fredrik, hur är läget i truppen? Det är bra. Vi har nästan 2 lag. Så att det är jättesvårt att ta ut lag. Så att de här träningsmatcherna blir viktiga, både för oss och för spelarna, och visa att de ska vara med här. För att, det är 11-12 spelare som kommer spela i U-laget, som ingår i A-truppen. Så att, det är intressant. Läget är bra. Ja. Är det någon av er som vet något om Skabersjö? Inte det minsta, vet jag faktiskt. Spelar det från 5? Ja. Tuffa bataljer med bara. Jag har haft. Det är allt jag vet. Tror vi mötte dem. Spelade ju från 5, ja. Jag tror vi mötte dem i DM typ 05-06. Så det var rätt länge sedan vi mötte dem. Innan min tid. Ja. Micke, vad vill du säga på lördag? Spelare som vågar ta för sig och vara lite aktiva och köra på hårt helt enkelt. Fredrik? Ja. Vad vill du se, Fredrik? Jag vill se spelare som visar att de vill ha en plats i laget här till serien börjar. Och så vill jag se samma fina kombinationer i anfallsspelet som vi hade idag på träningen. Som så oförskämt bra ut så här tidigt. Jag ser det, jag blir jätteglad. Sen bryr man inte så mycket om vi vinner eller förlorar. Bara prestationen är okej. Det är viktigast. Härligt. Jag tackar så mycket. Ses vi på lördag. Ja, tack.